Kolla läget här med Arborell inför morgondagens match mot Turabdin. Hur är din och lagets form, tycker du? Ja, jag tycker att det går lite mer uppåt nu. Efter vinsten mot IFK där då, så ska vi ha en bra form, tycker jag. Som sagt, 4-1 vinst mot IFK. Du gjorde ett av målen. Vad har du att säga om den insatsen? Jag tycker att vi spelar som man ska göra. Med tanke på att det är en rätt så dålig plan så spelar vi smart. Så vi spelar osmart. Kanske inte den roligaste fotbollen, men det är ett inställningsgrej där. Och vi spelar smart, tycker jag. Vad tycker du om inledningen av säsongen, första tre matcherna? 6 poäng? Jag tycker att vi skulle ha haft med oss poäng mot Boren. Att vi skulle starta bättre den matchen. Så hade vi haft poäng också. Sen så är det ju skönt att vi gör 4 mål nu. Det behövs. Att vi gör lite mer än 1 mål på match. Imorgon kommer kurdiska på, eller kurdiska säger jag, Mjölby Turabdin på besök hit till Åsundavallen. Vad tror du av väntas för match då? Jag tror att det blir rätt så tjafsigt. 2 lag som kanske vill spela boll. Sen har de inte startat, så det ser jättebra. Förvånansvärt dåligt. Så att vi ska ta vara på att de kanske inte har så bra självförtroende och pumpa på. Och bara ha samma inställning som hos IFK. Vem i Rimforsa tycker vi ska hålla ögonen lite extra på imorgon? Petter gjorde en bra match sist, man är avstängd nu, men Isaksson kanske. Så jag får hoppas att jag gör något mål också. Tror du släpper lite nu. Hagen kanske gör sitt första mål imorgon då? Ja, eventuellt. Hoppas på det. Ja, lycka till. Tack, tack.